Eu estou entretenido eller 6220. Avståndet mellan jorden och solen är, ska vi skriva den, där har vi 1,5 multiplicerat med 10 upphöjt till 11 meter till stjärnan Sirius är det 540 000 gånger så långt. Beräkna avståndet till Sirius. Så har vi 1,5 multiplicerat med 10 upphöjt till 11 multiplicerat med 500, eller om vi omvandlar den här till grundpotensform så har vi 5,4 multiplicerat med 1, 2, 3, 4, 5. 10 upphöjt till 5. Så 5,4 multiplicerat med 10 upphöjt till 5. Då har vi 1,5, 1,5 multiplicerat med 5,4 så får vi 8,1. 8,1 multiplicerat med 10 upphöjt till 11 plus 5. Så har vi 8,1 multiplicerat med 10 upphöjt till 16 meter. Allting det här är meter.